a flashbang! Oh, goodness. Nej! Hvor er man nu så her? Spring och planta då. Vi måste ha plantan. Vi måste ha plantan nu. Du får ta plantan vid CT så täcker jag dig. Oh, oj, Erik! Vad vi gör? Gött. Fan. Vi behöver bara en av. Men alltså, David, du, hade du koll på tiden själv eller måste man... Det var ju 20 sekunder kvar. Du måste ju börja röra på dig, eller? Men jag var ju inne på sajten. Va? Vart? Ja. Lången. Boiler. Jesus, alltså. Jag funderade med Peter att släppa honom. Haha. Bra gammis. Men hade, om vi hade väntat där tills det sprängdes och skjutit ihjäl honom. Då hade det inte spelat någon roll överhuvudtaget. Är det så? Ja. Det där har jag aldrig förstått. Det har bara att göra med när... Alltså när när du som T inte har plantat. Det är det enda. Mm. Ja, just det. Det här är konstiga saken som jag har i mitten av skärmen. Sikte! Jaha. Det är spärmat. Och jag är så jävla vit. Lugna dig. De är här. Jaha. Ska vi gå då? Ska vi inte gå B? Jag kommer stå och vänta där med några pjäser. En är short, tror jag. Mm, jag tror också. Bra sånt här.
Kniv. Snyggt. Kul. Har ni CT? Ta det lugnt, ta det lugnt, ta det lugnt. Jag kommer ut. He's ruins. Just chill. Han är ruins. Fuck. Ruins. Det är höger alltså. Varsågod. Ja, men jag vet att du... Har du koll på tiden? Exakt. Hur många kills har du den här runden? En. Vet du hur många jag har? Noll. Fyra. Kycklingar. Tre kycklingar. Fyra. Döda dig. Ja, men de är ju sämst. Ska vi crossfire så här? Jag bara kollar mitt. Kommer sitta. Bra jobbat där, mannen. Jo. Jag fick 6 kills. Sista var banan. Så är det så. Nej, då vi. Alltså dina calls. Han, jag vill bara säga att han dödade mig och då var han banan. Nej, det var Purple som dödade dig. Var det inte det? Det var grön som dödade mig. Jag skojar bara. Hörde han inte att han hoppade där nu? Vad händer ju? Fuck, sorry. Och fan, men visst var det steg bakom? Han hoppade ner från balkongen. Aha. Axel, de är här. Ja, ta det lugnt bara så. Jag håller liksom banan. De är så himla springande. De springer ju så himla mycket. Runt. Letar efter oss. Jag går upp nu trappan liksom. Det är ju förmodligen en kvar här. Jag vet bara inte var. För jag dödade en. Jag börjar köra. Kom. Charge. Där var han. Bomb.
Libba, va? Mm. Jag gör mig bara in på sajt. Han är här och springer. Åh, han är låg. Bomben är inte plantad för dig nu. Han har AWP där. Ja. Jag tror. Rushat när de kommer från banan. Jag kör långa. Nej, båda där, båda där. Lol, i låda. Axel! Det är helt sinnessjukt. Du är kung alltså. Alltså det där var ju helt stört. Att han inte fick dig där. Ja. Oh. Shit alltså vad det är för lite. 16-4 har jag. Eller ja just det, det är inte defs, det är... Jo. 16-4. Nej. Du har 4 assists också. Ja. Nice. Vet du vad, Axel? Jag tror att du vinner det här. Det gör jag inte. Jag tror att du förlorar det. De går in som planterar. Ja, okej. Okay. Vet du vad? Du var inte värden. Nej, det var jag inte. Jesus alltså. Ja, dålig det. Jag är så jävla kass. Alltså, det är noll koll. Alltså, verkligen så här. Varför hoppar han precis där då? Jag ska ju bara döda honom. Jag har så dålig timing och det är så himla närlöst allting. Går, vad händer om man går pop då? För de går ju aldrig i aggro. Vänta. Jag ska bara se om jag kan plocka. Jag går alltid i aggros. Jagar du? Vänta. Jag flashar in på A-sajt. Okej, vi går. 1, 2, 3. Jag plantar tiden. Snyggt. Jag springer kanten här. Ja, minus 84. Sista är minus 84. Vart? Nej, jag fattar inte vart, vilket håll han är, David. Inte jag heller, alltså. Alltså att han inte fattade, han var ju där inne hur länge som helst. Jag vet, Aj, minus 47.
kan vi sluta bara gå och typ vara sämst? Grenade out! Smoke! I'm throwing smoke! Nu är det banan i alla fall. Tack, Isa, jag vill Isa, jag vill Isa, jag vill Isa. Skriv till honom. Han var banan. Igen. Jag vet inte vad. Nej. 7-0. Omvänd James Bond. Vad? Jag ska smoka av CT. Snyggt. Gick. Nej, han drar mig i huvudet med scouten. Det är två banan. Ja, jag har skadat. Jag har skadat två. Jag har skadat två alla stycken är banan. På. Nej, det är de inte. Jag har skadat två på. Nej, men det är två i alla fall på banan. Tre, och de har pushat ner för bomben. De vet att bomben ligger där. Nej, okej, de har backat tillbaka. Du och dina Carl, du kan du hålla käften när jag spelar? Du vet ingenting. Throwing fire. Jag är blockad av. Molotov! Nej, det är inte sant! Nej! Alltså, är ni shit. Helt efterblivna ni två eller? Det var ju tre eldar där och någon av våra kastade också en eld, vill jag bara säga, som jag fastnade i. Alltså det är så himla dåligt och han är bäst i laget. Jag har lite av en issue här. Jag dödade bombkillen. En är B. Minus 88. Två är B. Två är B. Tack Axel. Men vi har ju en kille som har ja, som har hoppat. Hoppas att bli bannad. Jag har lite av ett problem här. Okej. Bara lev. Nej! Minus 38. Det här gillar vi, den här posen. Han fattar inte att vi hade bomben, eller? Mm. Våran kompis? Ja. Kollar du honom? Mm, han är typ inne på B. Sista var då B. Det handlar om tiden nu. Han måste ju springa till bomben. Då kommer han springa och sen kommer han inte ha tid att planta någon annanstans än här.
Så det är bättre att hålla här. Tack Axel! Du är fan kung. Fyra kills igen. Du har gått all in nu. Alltså, det bästa är ju att jag misslyckades helt med den här runden också från början. Jag tänkte bara, nu är det kört. Nej. Och så var han där också. Shit, vad nära han var. Ja. Åh, han fick 24 timmar. Dra åt. En kvar. Han är här, han är här. Jag zonar honom. Gå till fjus, Axel. Jag? Det är fjus, ja, du har, jag har ingen kit. Get back! Men David, det kunde du ha sagt. Jag sa innan. Nej, jag zonar honom, sa jag. Ja, det var ju dumt för att jag har ju inget ja, kit. Ja, men det visste väl inte jag, då får du säga det. Det var nog för jag tyckte han skulle ha P90. Det är kul för att det var ju en snubbe som kommenterade det laget. Jävla fitt lag, kör bara P90. Alltså på svenska. Så kommenterade han det. På svensk. Ja, håll ut, håll ut. Nej. Nej, han är låg minus 96. Axel, gör det igen. Vi ska göra så han, dumma han. Grejer, jag vet. Fan, det lät som han var här. Nej, jag tog upp någon grej, det var därför. Panikaxeln, jag mådde så jävla dåligt av det där. Jag har typ aldrig mått sämre i hela mitt liv.